Ljuset lyser i mörkret och mörkret har inte övervunnit det. De orden och den hälsningen, den har vi använt många gånger den här hösten här i Uppsala domkyrka. Och nu gör vi det igen, för nu kommer hon, Lucia med ljuset. Hon vill ge oss hopp, hon vill tända sitt ljus som ska lysa ända fram till de 1000 juleljusen. Det blir inte på samma sätt, men det kan bli bra ändå den här decembermånaden 2020. Så här ifrån Uppsala domkyrka, ta emot ljuset, öppna dig för hoppet och välsignelsen om en god jul trots allt och ett hoppfullt nytt år. Lucia är den tradition som vi i Norden firar i ära av helgonet Lucia, en ung kvinna som mördades för att hon vägrade bli bortgift. Lucia bär en ljuskrona på huvudet som symbol för att hon brändes på bål och ett rött band kring midjan som en representation av den blodiga död hon fick utstå. Yeah.
Lucia-tågstraditionen är en gammal tradition här i Sverige. Den har funnits i flera hundra år och den började med att fattiga studenter gjorde julspel till folket. Det kunde de tjäna pengar på och köpa mat eller kläder. Det var inte mycket omtyckt av kyrkan, men senare så utvecklades det till det Lucia-tåget vi har idag. När vi har en Staffans stjärngosse och en Lucia och tärnor. Ingen dag är sinnesen, fast i den sinnesen, vi tittar den klara stjärna som på dagen blir.
Precis som Esbjörn sa så har Lucia något av en skämtsam historia. Och det har kommit lite i skymundan egentligen efter första världskriget då man lokalt på olika orter i Sverige började genomföra tävlingar för att utse ortens eller stadens Lucia. Och i och med det så blev Lucia något av en skönhetstävling nästan och satte de ideal som idag finns för Lucia om att hon ska vara vacker eller blond och lång. Men för mig så är Lucia något helt annat. Det är en fest, det är ett skådespel. Och jag tror att jag talar för alla i kören när jag säger att vi har väldigt, väldigt kul när vi sjunger de här sångerna. Och jag hoppas verkligen att det syns genom linsen till er som sitter där hemma och tittar.